Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalendervideo. Idag är den lite annorlunda, jag brukar i regel bara göra smink- och skönhetskalendrar. Men jag brukar även göra guldfynd och glitter som står här på golvet nedanför. Och de glitter kommer här på kanalen när som helst. Och jag har fått den här just från guldfynd hemskickad faktiskt. Och de skickar också med en extra som en utav er kan vinna. Så det enda ni behöver göra är att följa mig på Instagram och följ mig här på YouTube. Alla grejer står här nere i beskrivningen för att ta din chans att vinna en utav de här. Men jag stoppar ner den här på golvet nu. För vi ska alltså öppna Guldfynds adventkalender. Den här brukar vara väldigt, väldigt billig. Den finns redan nu att köpa. Jag kommer lämna en reklamlänk här nedanför om jag bara kan re ut alla detaljerna om ni är sugna på att köpa. Annars så finns den ju också då i Guldfynds butiker. Och jag vet som sagt inte exakt vad den kostar eftersom Guldfynd har skickat hem den här till mig. Det här brukar också vara en lite svår. Nu ska vi se här. Är det... Ja! Åh, gullig! Det här brukar också vara lite svårt att visa. För att sakerna är så små. Vi gör så gott vi kan och sen så kommer ni få en längre overzoom i slutet av videon med allihopa. Men med det sagt tänker jag att vi hoppar in och tittar på den här videon. Om du inte vet vem jag heter Margareta. Jag öppnar 100 stycken skönhetsadventskalendrar på min YouTube-kanal i år. Och jag börjar bli trött nu, men jag är supertaggad på guldfynd. Det brukar vara en jättesöt och jättefin kalender. Jag har använt mycket där från tidigare år. Jag tror att det här är tredje eller fjärde året som jag öppnar på min kanal. Och jag brukar använda dem jättemycket, jag brukar tycka dem jättefina. Så lucka nummer ett börjar vi med. Och i lucka nummer ett så är det, vi ska se. Den här pinsetten brukar bli come in handy på den här så att säga. Nej, det är ett halsband tror jag i alla fall. I första så har vi ett halsband med en liten fågel. Som sagt, jag förväntar mig inte att den ska se jättemycket och jag kan tyvärr inte sitta och zooma in massor och så, men det är en liten, liten söt fågel i en guldkedja, eller alltså så himla söt. Det är små, små diamanter också på fågeln. Jag hoppas att ni ser lite grann i alla fall, men jätte, jättegullig verkligen. Den där skulle jag 100% kunna ha på mig. Jag är inte världens smyckesperson som ni säkert ser. Jag brukar ha örhängen ibland. Och sen har jag min förlovningsring på. Jag har ju gått med på att gifta mig så den får ju sitta där. Annars har inte jag så jättemycket smycken. Men jag gillar ändå att ha det vid special occasions. Så första har vi då så ett halsband. Skulle tagit med en liten dricka hit, vet du vad. Det hade julmusten löst. Mm. Och så brukar ni bli jättearga på mig när jag dricker julmust. Jag bara, alla brukar bli jättearga. Jag bara, gud du kan inte dricka julmust redan. Det är bara, det har varit september, det har varit oktober. Man bara, dude, du sitter och tittar på när vi öppnar en adventskalender innan 1 december. You are already breaking all the rules. Nobody here cares. Så låt oss hoppa in i lucka nummer 2. Det är ett par ett par jättegulliga örhängen. Det ska vi se. Jo, det jag skulle säga så mycket är att om jag också har smycken så har jag väldigt, väldigt ofta silvriga smycken eller vitt guld. Det tycker jag bäst om. Det här är små jättesöta hjärtan med guld och sen röda pärlor, kristaller. Jag vet inte vad man kallar själva när jag inte vet vad materialet är. Supergulliga, verkligen. Jag hoppas att de är lite jultemade, typ som de här, men inte jätte. För att annars har jag inte kunnat använda alla så himla mycket liksom. I lucka nummer 3, det här brukar jag i alla fall en helt perfekt kalender att ge bort till den lite yngre generationen eller någon som verkligen vill ha nya smycken liksom. Det här är också i guld, jag hoppas att det kommer lite silver. Det här är också ett par örhängen, vanliga traditionella örhängen är det för övrigt, som är rosor. Jätte, jättegulliga rosor verkligen. Vet inte vad jag ska säga, superfina. Jag gillar guld, jag bara föredrar silver. Så jag hoppas bara att det kommer lite sånt också. Åh, mittens! Oh my god, why are you so cute? I nästa så är det små vantar, alltså mittens ni vet. Örhängen också, jättegulliga. Alltså det här, sån här typen av smycken tycker jag är jättesött. Kan man ha hela vintern liksom, behöver inte bara vara precis vid jul. Utan typ egentligen från 1 september till typ, jag vet inte, 1 februari kanske. Super, super gulliga små mitten. Så vi har 4 stycken guld. Kom igen, vi vill ha silver. Nu kommer en, nej. Det är guld, oj då, nu tog jag ut den ur den här. Det gör jag ju för sig. De har lyssnat på någonting. Vissa år har inte jag kunnat ha ringarna. Because I'm too fat. Men den här är lite öppnad. Den här ser precis ut som, nej det gör den inte. Men den var väldigt lik min, ska visa er så här kanske. Den var väldigt, väldigt lik min förlovningsring, fast min är i vitt guld då.
Jättefin och söt. Den här tror jag många skulle tycka om. Går också att ha med många andra ringar skulle jag säga. Kul, nu har vi 5 i guld dock. Det gör mig orolig. Jag tror dock spontant att folk gillar guldsmycken mer än silver. Jag tror att silver är mindre attraktivt på marknaden. Vi har ett armband här kanske. Yes. Åh, vad gulligt. Det är en guldlänk med 3 stycken små hjärtan. Gud, jag har blöder där. I'm so sorry. Det är för att jag pillat mina nagelband när jag har lite ångest. Det har varit en jobbig vecka. I'm sorry. Men superliten söt länk till armband med små hjärtan på. Jättefina! Hittills så är de mycket finare än tidigare år. Och inte för att de andra varit dåliga, men det här har varit det har varit jättebra hittills. Men det verkar bara vara guld. Åh, oh, vad fin. Nu ska vi se om jag kan få upp det bara. Sorry. Kolla, ett halsband igen i guld. Och så är det en liten ring längst ner, eller vad ska man säga? En liten loop. Alltså jag älskar såna här typer av smycken som är enkla, men det händer ändå någonting. Jag tycker jag är ganska så här goofy, du vet. Saker ska vara lite konstiga typ, men den här var ju jättefin. Alltså jättefin. Och det säger jag ändå trots att jag inte är en jättebig fan av guld så. Jo, men jag är det. Gud vad jag tjatar den här guldfrågan, men jag gillar guld. Jag bara föredrar silver. Åh! Åh, gud! Det är ett par örhängen med en stor, jag säger kristall, men ni fattar vad jag menar, diamant, whatevs, i mitten. Och sen är det små runt om. Jättefin. Den här passar till den här sminkningen, eller? Åh, sparkles. Så pretty! 9. Åh nej, jag slängde iväg ett. Åh nej, vad kommer då den där lilla bjuden ner där? Nu ska vi se här, vänta. Jag råkade dra på, operation. Jag ska bara sätta fast den här innan. Jag råkade dra, åh, matchar första halsbandet. Det gillar jag också, matchande saker. Jag råkade i alla fall dra den där. Det är de där små fåglarna som var precis samma som första halsbandet. Så då kanske jag kan visa den här lite lättare. Det är alltså 2 stycken små, det ser ut som kanske svalor eller något i guld. Nej, ni ser inte ett dritt eller? I guld med små diamanter på. Supergulligt, men hittills har hela kalendern varit i guld. That's not how it used to be. Lucka nummer 10. Åh, matchande med rosen. Jag gillar det. Det här är armband med den lilla rosen som jag pratade om förut, alltså de här. Rosenknopparna, jag vet inte vad det heter. Så är det ett matchande armband. Också super cute. I like that. 11, jag har gett upp och har en stående nu. Nu kommer silver. Åh. Okej, ett jättefint halsband också. Gud, jag skulle kunna tänka mig på alla halsbanden hittills. Det här är ett hjärta som är, det är ett genomskinligt hjärta tänkte jag säga. Ett utan ifyllnad med streck i mitten. Jag vet inte, jag ska förklara saker bättre. Jättefin. Alltså verkligen. Det här var nog my favorite so far tror jag. Och det var kul att det var just den som var favoriten. När det blir smycken. Det här är ju jätteindividuellt med smycken, men åh. Såklart. Men än så länge tycker jag att de är fina. Så jag vet inte om jag skulle ha alla på mig. Men många skulle ha det. Nästa är ett armband med en snöflinga. Och det är en, nu ska vi se här, snöflinga med lite diamonds in the middle. Really cute, också i silver. Jag är trött hörni, det är sent. Sorry. Den här är jättesöt verkligen. Jag måste vara ärlig och säga att jag tror att jag är lite för tjock för de här armbanden. Alltså det är ganska mycket, men du vet jag tror inte att jag har en så här liten handled, men ja, kanske. Kanske. Nu ska vi se här, i 13 så är det en ring. Åh, den var också jättegullig, vi tar den så ska ni få se igen. Det är en guldring igen, och så är det en ring, en plain ring, och sen är det ett hjärta i mitten. With some diamonds in the middle. Jag har faktiskt en vän som har en förlovningsring som är väldigt, väldigt lik den här. Nej, det är inte ett hjärta förresten. Det är en triangel, men jättefin. Jag har en, skulle inte kalla henne tjejkompis förresten. Skulle kalla henne en bra bekant som jag pratar med mycket liksom. Hon har en liknande den här ringen med ett hjärta i mitten. Där diamanterna är. Den är jättefin.
Den var nog inte billig. Kan jag berätta. Oj, oj, nu gjorde jag sådär igen med örhängena. Du vet, när jag slet av dem från pappersgrejen. Hallå? I'm gonna need that back. Det här är små ringar som matchar. Nej, vi har inte fått en matchande. Vi fick en ring förut. Ah, det var i guld, ja. Jag ska berätta. Det är i alla fall två små cirklar till örhängen. I silver och något diamantigt. Bling, bling, blong, blong. Supergulliga. De där skulle jag ha på mig. Mina favorit örhängen har ju varit från Sparv. Det är som en kula i mitten. Och sen hänger det tre saker bakom örat. Jag skulle ha tagit på mig dem idag, men jag glömde det efter frisören. För jag har ju fixat mitt hår i inspelande stund idag. Det är nog några dagar sedan för er. Det är så många videor, eller det var så mycket kalender som kom nu. Så det är många som kommer här. Sen är det en silvrig ring med 6 stycken diamanter i. Som överläppar varandra lite grann. Jättegullig. Som sagt, ni får ju en längre inzoomning här i slutet. Som ni kan se saker. I lucka nummer 16, där har vi de matchande guldringarna. Till det där halsbandet, precis som de här små i silver så är det större guldringar. De här var jättefina. Jag föredrog nog den här storleken tror jag på örhängena. Och så ett matchande halsband till. Åh. Och den här känns inte så jättegullig heller för att det är så mycket diamant bling bling. Så ja. Gud, älskar mitt nya hår, vad tycker ni? Mm. Det är lite kallare än vad jag haft tidigare fast det är fortfarande varmt. Åh, sen har vi hjärthalsbandet som jag tyckte bäst om. Det kommer även i ett armband. Jag hade hoppats att den ändå skulle matcha med örhängena. Men det gör ingenting. 18. Där har vi den. Halsbandet till den silvriga ringen. Alltså de här örhängena har vi matchande halsband till. Supersimpelt men jättefint. Jag älskar verkligen såna här typer av smycken. Jag är ändå, även om jag är lite så här quirky och konstiga grejer, så är jag ändå en less is more när det kommer till smycken faktiskt. Det är inte många delar av mitt liv där jag är en less is more person ska jag säga. Men just när det kommer till smycken, dock så älskar jag folk som har mycket smycken. Det är bara för mig själv som jag tycker att, jag vet inte, jag tycker inte, jag har aldrig. Jag är väldigt pillig också, så jag har svårt att låta bli att pilla på dem. Sen har vi fått en guldkedja med en platta på. Nu ska vi se här så att det blir åt rätt håll. Det är i alla fall en platta på och sen är det ett hjärta i mitten av plattan. Det här är jättesvårt. Ni ska bara veta hur svårt det här är. Supergulligt. Really cute. Det var 19. 20. 20 har vi här uppe och gömmer sig. Där har vi, åh, två stycken hängande örhängen. Det är en ring och sen är det en hängande snöflinga. Och det har vi fått en matchande ett matchande armband till. Nej, vi fick ett halsband också va? I snöflingan. Eller? Vi ska se. Nej. Det kanske vi inte fick. Armband i alla fall. I snöflingan. De där var jättesöta. De här skulle jag också kunna tänka mig att ha. For sure. 21. Vi har 4 luckor kvar idag. Eller blir det 5? Jag orkar aldrig räkna. Det är en guldig ring med ett hjärta. Supergullig. Det är också en sån här, jag gillar att alla är justerbara. Alltså man kan, det är ett hål liksom så man kan trycka ihop dem eller böja ut dem om man behöver. Lucka nummer 22. Åh, lille tomten. Det är en brosch med en liten tomte och då tänker ni, nej vad tråkigt. Men jag tänker, gud vad kul, för det var inte, den är inte jättejulig. Det är typ jul, det är mitten sen som jag älskar. Ju mer jag tänker på dem, de här små vantarna. Och snöflingorna, annars är de andra väldigt året runtiga. 23, det är näst sista nu då. Åh, där har vi en till brosch, varför kunde de inte sprida ut dem då? En brosch med en liten ren på, den är ju skitgullig. Nej, nej, du måste ju vara åt rätt håll renen, hur ska jag annars kunna skryta om dig? Aja, supersöt liten ren, alltså verkligen supergullig. I love that. Och sen är det den sista luckan då. Lucka nummer 24 i Guldfinns adventskalender 2021. Oj, vad fin. Oj. Det är ett jättefint halsband. För det första är det silver, goals. Och sen är det, jag vet inte om det ska vara, det är nog en fjäril. Men den är så himla fin. Alltså wow, det är en fjäril eller en typ en fe mer eller en ängel kanske det ska vara då eftersom det är julafton. Med lite diamants på.
Men supersöt verkligen. Medan jag pratar här lite nu så kommer jag klippa över alla grejerna. Och jag försöker lägga ut dem fint så att ni kan se allihopa. Jag hoppas att ni kan se bra. Och som sagt, någon av er kan vinna hela den här kalendern. Jag kommer att dra en vinnare när tävlingarna är avslutade. All information står nere i min beskrivningsbox. Superkul, den här brukar vara väldigt billig. Jag vet som sagt inte exakt vad den kostar, men under 300 kronor om jag inte missminner mig. Och den här är supersöt tycker jag. Perfekt för en lite yngre generation som kanske inte har så mycket smink. Att man vill börja någonstans, eller smink nu du. Smycken och kanske vill börja någonstans. Eller bara ja, växa sitt smyckeskrin helt enkelt. Jag tycker de här är jättegulliga. Passar både den yngre och lite äldre generationen. Tack för att ni tittade på dagens video och tack så jättemycket Guldfynd för att ni ville skicka den här kalendern till mig. Ha en bra dag, hejdå!